Jag har VM, jag har inte sen. Jag har Rave, tror jag. Du måste köra minst 10 games. Kör med Rave, Hater och Raps. Ska jag göra det? Vet Nej, jag inte. ligger bara topp 3000 i världen nu. Nu är jag sad. Jag låg topp 2800 var ute. Välkommen till streamen allihopa. Tyvärr så måste jag öppna mitt fönster för jag håller på att dö av värme så ni kommer höra trafik. Kul va? Jag tror inte vi kommer kunna få fan. Vi kommer nog inte kunna få fan skolstrix med den här. Nej, inte den här banan. Det är bara att ge upp liksom. Välkomna allihopa. Glöm inte att klicka på gilla-knappen ja, någonting. BO3, Black Ops 3. Alla Köpa mina spel står i titeln. Botox Jobs. Varför hör man inte honom? Nej, någon gång kanske. Hör de inte mig, eller? Jo, jag tror det. Varför hör man inte honom? What the hell? Så. Ja, kolla. Man hör mig. Hashtag mic muted. Så, alla, allihopa snabba på Toxic Bios. Det är nu jag mutar dig, Bios. Nej, det gör det inte. Alltså, mina attachments har jag inte laddat in. Inte ens mitt skin har laddat in. Jo, det kommer jag inte brukar ladda in, men den nya skinen brukar inte ladda in. Oh my god. Här nere. De är här inne. Ja, ni klarar inte ur. Tagg mitten. What? Är det 2x CryptoKeys? Nej, det är double XP. Just nu. Fan. Ah, bra. 3. 3-3. Oh my god. What? Jag trodde att jag tog honom. If I die, I'm a fucking legend. Come. Ja, pika igen. Jag kollar nere. En här nere. En dag. Det är en dingo watchbarn. En nere. Ja, de har båda high grounds. Vi ska försöka flanka och ta ut honom. Vad är det där för vapen som... M911 eller M911. Vem i helvete var han? Någon jag kommer blocka sen. Det är jag som är lead, men... Men, oh my god. Okej, det går inte bra. Det går inte så bra för mig heller. Nej, det går inte. Alltså, jag kan inte spela den här banan. Where the fuck? Bra. Åh, det är kul att döda en teammate när de kallar in en care package. Låt mig ta den där. Okay. Det går inte längre. Går det inte? Om man gör det, nej. Du gjorde det av mig själv. Ja. Men det är så fort du spånar. Jag dödade Bjovs 30 gånger. Den här snubben, han flankar vårt lag. Han kommer... What the fuck? Han flankar hela vårt lag. Alltså... De sätter upp spawncamp. De sätter upp spawncamp nu. Ja, vi Rolling Thunder. Jag kommer inte använda den. Jag tar ner dem. Nej, de har spawncampat oss. Vad menar du att de sätter upp spawncamp? Nej, ingen health region. Ja, men... Du är fortfarande one shot, så... Det är dem, ja. Eller typ one shot. Okej, nu jag... Har vi eller dem, Brave?
Har de? De. Okej. Okay. Jag kan lägga Rolling Thunder. Gör det. Försök pricka den. Nej, det går inte längre. Kan alltså, vi blir spånkillade nu. Akta, gå inomhus, gå inomhus. Ska gå inomhus. Jag play, rusha! Nej! Nej! Jag hann inte. No, du blir kickad, jag lovar. Men du kan ändå, nej, du kan inte bli kickad om du dödar någon i scorestreak, vet du. Jo, det kan jag. Nej. De har fixat det. Förr ställer man sig framför någons turret. Mm. Nu har de fixat det. Nej, men alltså, jag hade ganska höga streaks också. Jag var typ 300 på när jag lärde typ Wraith eller något. Nej, alltså det går tyvärr inte. Är det deras eller vår serb? Jag vet inte allt om doms. Nej, jag orkar inte serva i sig, bara en jävel. Kan inte någon döda någon jävel? Fan också, den som var där eller död. Ja, han blir kickad. Deras serb. Men åh, jag var typ en ifrån eller något. Nu är det vi som blir räckade. Vi kan inte vara på streak hela tiden. Alltså winning streak. Det går win inte. Win som you lose som. De har sentries alltså, överallt de... alltså. De rör sig för fan. Oops. Ta sentryn. Vi behöver raps. Då kan vi vända. Behöver. Ja, det fixar det själv då. Nej, vi är två stycken i vårt jävla span alltså, fan också. Alltså! Jag hatar den här banan. Det är så jävla unfair. Det är lite okej liksom, men den här banan är bra. Ja, alltså det har jag sagt hela tiden ända sedan vi började. Första matchen vi körde var på den här banan. Hatar den så jäkla mycket. Den är så liten och jobbig. Men... Kom igen. Oops. Hallå, så du kan på hardscope där uppe. Grattis. Har du lyckats med ett liv. Kul. Fuck. Ska jag skjuta ner raps? Nej, det går inte. Det går typ. I'm right. Jag fick han som carryade dem. Han är lågast fri, han har inga streaks längre. Alltså. Jävlar. Alltså Twisty guys, du kommer typ inte ens bli mod. För du tjatar om att bli det hela tiden. Och plus att du self-promotar i mina kommentarer. Så du bryter mot två regler. Två av typ fem regler. So close. Men fan också! Fucking hell me! Hur långt är det kvar? Men alltså den här Bert Örnim, fan han heter. Har han inte Pax eller vad fan? Kör till. Länge sedan. Lämna honom. Hör han mig? Eller har jag mutat honom?
Kul där snubben här. Han bara, I ain't stole the money. Åldersgräns 18. Alltså, Martin. Ja. Vi går ut i lobbyn sen. Bring mig party ut i lobbyn sen. Kör LOL, XD och Peter. Men det gick helt okej bra. Nej, det gjorde jag inte. Så 3.38 ska vi dra. Den där riktiga bra. Jag fixar det, vänta. Inte vänta, jag håller på att fixa i partiet. Så. Vi kommer typ inte att sitta någon annan hardcore match. Okej, bra dom. Vi kommer bara möta samma hela tiden. Kolla nu. Men med OLV-snubben. Nej, vi kör inte med de här. Fan. Jo. Men de kommer ju räcka oss. Bara för att de höglevlar, eller? Ja, de kommer räcka de andra. Jag mår bra, Socrates. Själv då? Kanske. Alltså, det är så varmt i mitt rum. Och om jag öppnar fönster hör ni trafik. Så jag vet inte vad jag ska göra. Kolla, det är varmt i mitt nu, men om jag öppnar för så kommer en jävla geting här. Smart. Är det okej om jag är med? Alltså, vad menar du? Vad menar du? Det är bara jag och någon, det finns inte plats. Oh, nej, det finns inte plats, det blir fullt. Vad fan? Jag är dålig på kod, Martin. Alltså, skapa ett helt nytt konto. Kör, säg 100 matcher så får vi se ditt KD. Men det är det att jag rushar och dör. Kolla, mitt KD och min bios är 0,44 bara för att jag möter några som bara kör, du vet det. Shotgun. Typ 10 matcher bara. Ja, men 10 matcher då så KD droppar. Alltså jag kan gå 100, eller vad säger jag, 0-100 och mitt KD kommer inte sänkas. Alltså, jag hatar den där jävla Peacekeepern. Alltså, den är för OP. Mhm. Typ Manowar innan. Mm. Som Manowar fast full AP. Jag har alltid tyckt att Peacekeeper är OP. Jag älskar Famasen dock. Men det var för att det var mitt favoritvapen på Black Ops 1. Jag kommer få raps, jag lovar. Ni kommer se. Incoming raps, deploying ship inbound. Alltså. Jag fattar inte, det känns som de aimlockar eller något. De bara skjuter. Fan, omöjligt att de hinner se mig. Vad bra! Alltså hur kan de ha så snabba reaktionsförmågor? Spelar du zombies också? Nej, jag kör bara Revelations, det är den enda banan jag kör. Kör ingen annan zombiebana. Alltså, jag ska skjuta ner den. Martin? Nej, jag kör inte med Dark Matter på något vapen. Jag kör inte med guld heller. Asså! Gameplay, fan! Ja. Jovs! Kan jag vara med? Ja, alltså det är bara join om det finns en plats. Men hostile hatred, det är fan seriös, eller ska vi lämna så?
Han går 11 och 0. Ja, det gör han fan. Gör han? Japp. Nu pistol och huset. 11 0 8 confirms. Alltså jag fattar inte. Jag måste dö. Han går igenom en sån vägg. Det var väl ni som gick det förut eller? Alltså va? Jävlar. Jag kan inte låta han få on new. Nej. Nej. Ni... inte där. Ja. Det är kinetic. Ingen kör War Machine på hardcore. Så onödigt. Nej, samma får jag. Kan inte bara lämna så där. Det är skittråkigt. Men alltså jag kan inte döda honom. Det går nej. Inte. Alltså jag har hitmarkat honom typ tre gånger men han dör inte. Alltså, men... får ju fan tillbaka HP. Han är 20, han går 20. Ja, det var en snubbe där. Det går inte. Alltså jag orkar inte. En kille från hela tiden. Och sen så blir så pissed. What the fuck? Det var ju en stund. Vad fan var han nu då? Hur spånar han där? Alltså... ja, jag fick honom. Alltså, sen... Sebde. Fan vad jobbig. Och Attackman också. Så jag tycker att alla med season pass borde få alla DLC-vapen. Mm-hmm. Vi betalar redan skitmycket för season pass så vi får typ inte ett skit för det. Och många av oss köper inte ens alla DLC-er så jag fattar inte varför man ska ha season pass. Du får kanske ett vapen eller en camo. I alla fall får du typ ett range weapon och en melee weapon varenda. DLC. Ja, man borde få en garanterad varje. Alltså, det varenda gång ett nytt vapen släpps så borde de ha en challenge. Mm. En, man kan typ få ett range och en melee weapon. Jag har en kontrakt. Så det är ingen kontrakt längre, det är bara typ... då du får kills och sånt. Jag har haft två stycken.
Alltså jag fattar inte, jag siktar på en snubbe men han dör ju fan inte den här Zebd. En hacker typ. Nej jag vet inte. Fan, jag var typ en från en race. Oj. Peacekeeper igen. Cute free fire up. Fan, bräck in i huset. Så vill jag nog göra en annan in-game, eller? Det spelar ingen roll. För de här verkar ju räcka oss. Japp. Men det är hunted. Ja, men jag tror ändå det kommer räcka oss. De är fyra här, men... Jag vet inte.
Okej. Okej, jag ska köra väldigt jobbigt nu med M8. Ja, som ni ser. Kolla de här lag. Kolla de här lag. Ja. Fan. Roligt. Där måste jag läsa kommentarer. Okej, acceptera friend request heter okej. Okay. Så bara kika in och kolla läget. Ja, det är kul, jättebra de Beatrice själv då. Det kan på spawn. Hur är det själv då? Sorry att jag är lite AFK, men jag kan inte sitta så här och spela samtidigt liksom. Det är nästan omöjligt. Den här micken måste sitta väldigt nära för att snacka, men det blir oftast bra kvalitet på ljudet. Jag får sitta. Ja. Alltså, jag ger upp på kod alltså. Okej, jag måste läsa kommentarer. Okej, jag måste starta om stream. Nej, jag vill inte starta om. Men du behöver inte spamma Socrates. Ingen bara, nu kommer det. Jag accepterar sen Socrates efter matchen. Det är typ dom eller nåt. Jag trodde, what, han är blind den där snubben. Alltså fan jag också. Jag ska köra camping taktik och bara ligga ner, ligga helt still och bara vänta tills som kommer. Jo, inte så. Vänta, jag ska testa igen. Amen. It's nice to body care package. Kom in, kom bara. Men kom, ingen kommer där. Jo, precis. Nu kom det. Vad är det där för vapen? Fan. Det är en nailgun. Alltså, jag funderar på att starta upp Minecraft-servern. Vi kör något lite chill-spel. När man kan faktiskt vara AFK. Sorry att inte jag läser kommentarer. Jag får sätta dem på sidan av tvn. Jag kommer att göra det. Kul. Hej. Alltså mina kommentarer laddas inte. Jag måste fixa det på något sätt. Denied. Och så kommer det bakom. Alltså. Alltså snälla. Alltså jag försöker bara campa. Okej, okay, ska jag try hard lite?
Men det är så Du redan gjorde varmt. det. Nej, jag ligger Hörsel. still och AFK typ. Men vad fan, alltså de här jävla bögarna. Nu, uff, reaktionsförmågorna där. Du är alltid live. Du kan vända mig på Modern Warfare Remastered, inte Black Ops 3, för Black Ops 3 var sämst. Är det någon som Modern Warfare Remastered? Det är fan mycket roligare spel. Eller jag är bättre där än vad jag är på Black Ops. Kul. Jag har på max sen som jag kan inte svänga, men... Oj! Fan också. Jag är rätt. The Fabulous. Uff. Kul. Nu är jag tillbaka. Tja, Flexi. Tja. Men vad heter du alltid live? Vad heter du på in-game? Är det du som heter RGM? Eller vad? Kul. Kul med Wraith. Kul. Alltid live, vad heter du på PS4? Så du vet vem jag ska invita sen. Du blir fan spawntrappad. Kan jag komma med sen? Ja. Mhm. Alltså jag vet inte om jag kommer köra Black Ops. Jag kanske kommer köra bättre Modern Warfare Remastered, för då blir man lite spawnkillad av fucking Wraiths. Jaha. Jag kommer köra lite en vens. Som inte jag. Alltså jag har tagit sönder majoriteten på den här jävla. Oh my god. Jag skulle ha haft killen på den där. Då kommer de till Rave nu. Japp. Ja, det är du som är. Ja, jag visste det. Åh fan. Fine. Efter den matchen så kör vi. Då switchar jag. Jag tror måste stänga av streamen, så jag vet inte. Så vi sa att du skulle byta game för dig. Hallå. Bytte inte bara lobby från början. Noisy triggered. Alltså... Ja. Ja, rip. Döde honom igen. De kallar in Cerberus precis här. Kul. I'm out of here. Vänta, Martin, livestreamar du? Ja, det gör jag. Jag ska jävla ha den sentry fucking vårt spawn, alltså fy fan. Och Serb. Oj. Tja, Asko. Asko, the gamer. Alltså jag vill ha matchbonusen, men jag orkar fan inte. Alltså man blir typ spånkillad. Exakt hur man blir. Hallå. Det är mer liksom... Akta. Nej, Lugan, alltså jag fattar inte. Varför finns det? Finns det inte en sån här diskvapen som man kastar ut en jävla CD-skiva typ? Jävla jo. Tron shit. Alltså,
Nej, same bro. Mycket jävla lagg alltså. Det är han som laggar och får alla kills typ. Okej, nu ska jag switcha game så jag kommer stänga av streamen. Och så precis jag kommer invita, eller vill säga jag kommer acceptera din friend request. Nej Mons, det gör jag inte. Inte just nu i alla fall. Men tack för att ni kollade, så invitar jag dig RMG eller RGM Blaster sen. Tack för att ni kollade, glöm att klicka på gilla-knappen och prenumerera om ni inte redan har gjort det. Så ses vi i nästa livestream.